Okej, fyra uppgifter i 1165. Så har vi 14 minus 2x är lika med 68 minus x. Den här delen kanske ni är jätteduktiga redan att lösa. Men kom ihåg att den minsta som vi ska flytta, oftast i alla fall, men det finns undantag också. Så om vi jämför negativ 1x där och negativ 2x där, så ser ni att negativ 2x är mindre än negativ 1x. Så det är den som vi skulle flytta. Motsatsen är positiv 2x, positiv 2x. Så har vi 14 där kvar. Den här är 0. Är lika med 68 plus x. Sen har vi negativ 68. Jag vill inte ha den. Negativ 68. Så har vi x är lika med. Vad blir det? Negativ i alla fall. 4. Och sen 54. Negativ 54. B. Så har vi 2 multiplicerar med 4. Än 2 multiplicerar med 4 minus 3x i parentes. Är lika med 88x minus 13. Då har vi 2 där som vi måste göra någonting åt. Den är utanför parentesen så vi måste multiplicera in. Så har vi 2 multiplicerat med 4 är 8. Och sen minus 2 multiplicerat med 3x är 6x. Är lika med 8x minus 13. Aha, vad har hänt nu? Minus 13 fortfarande. Vi skriver bara här. 13. Och sen 13 där också. Okej, då är det, ni förstår nu kanske att det är minus 6x som är minst, så tar vi den också, motsatsen. Och plus 6x. 13 här, jag vill bli av med den egentligen, så motsatsen på den är plus 13, plus 13 på ena sidan också. Lär er också att flytta nu allting som ni kan flytta på en gång. Sen kryssar ni den som blir 0. Så kryssar ni den som blir 0. Så att ni ser vad ni gör. Så har vi 21. Är lika med 14. X. Och det dividerar vi med 14. Och 14. Och den här blir 1x. Jag skriver på nästa sida. 1x är lika med. Om man dividerar den här med 7 och den med 7 så har jag 3 halvor. Eller om man vill skriva på vad heter det? Decimaler så 1 och 1 halv. Men vi lärare föredrar att ni skriver på bråktal i enklaste form. Okej, C har vi 8. Subtraherar med i parentes. X plus 13 är lika med negativ 25. Så ser ni att det inte är så mycket att göra här. Men vi har negativ där som vi måste multiplicera en till varenda. Så har vi 8 först. Det har ingenting att göra med parentesen. Negativ och positiv, det blir negativ. Negativ och positiv blir det negativ 13. Är lika med negativ 25. Så. Så ni ser, ni kan förenkla den nu. Har vi negativ x minus 5 är lika med negativ 25. Motsatsen till negativ 5, jag vill bli av med den. Så positiv 5. Positiv 5. Så har vi negativ x är lika med negativ 20. Men mitt mål är bara x. Inget mer. Det är mitt mål. Jag vill ha bara x. Så just nu jag har negativ 1x. Så om jag kan dividera den med negativ 1. Därmed också negativ 1. Så mitt x egentligen är positiv 20. Det sista nu då. Vi har 2 multiplicerat med
7 i minus x i parentes är lika med 10 subtraherar med 4 multiplicerar med x minus 5 i parentes. Och två parenteser, vi har gått igenom, om jag kommer ihåg rätt, vi har gått igenom bägge två förut. Och den här måste vara hela, även negativ. Så har vi, jag använder blå så att det är inte för mycket rött där. Så har jag 14 minus 2x är lika med. 10 har ingenting att göra med parentesen. Så har negativ 4 multiplicerat med x, det är negativ 4x. Och sen vi har negativ 4 multiplicerat med negativ 5. Det är två negativa, så blir det positiv. Som ni har lärt er. Okej. Och då fixar jag de som är minst. 4 är det minsta. Negativ 4 är det minsta. Så jag vill bli av med den. Positiv 4 där. Positiv 4 här där. Och jag har 14 här. Så jag vill bli av med den också. Negativ 14 och sen negativ 14. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så har jag bara 2x där nu. Är lika med. Ser ni att 10 plus 20 är 30 minus 14 är det 16. Och då har jag 2x. Jag vill bli av med 2. Så dividerar jag med 2 båda leden. Så har jag x är lika med 8. Som sagt, ni kan testa hela tiden. Om det funkar, då är det det. Lösningen. Om det inte funkar, ni måste göra om. Lös gärna innan, som sagt.